När du går restaurangprogrammet är det en stor del praktiskt arbete. Efter avslutad utbildning är du anställningsbar. Och om du väljer rätt kurser så är du även högskolebehörig. Jag valde restaurang- och livsmedelsprogrammet eftersom jag kände att jag alltid haft ett intresse för mat och jag då kan göra något roligt utav skolan samtidigt som jag får utbildning. Det roligaste hittills har varit praktiken. Det är ganska utmanande men det är kul. Och det var lätt att skaffa ett extra jobb. Det jag tycker är så roligt med det här programmet är dels att det är väldigt lärorikt och jag får en bra utbildning. Samtidigt som jag får komma ut i arbetslivet och känna på det och vara kock. Restaurangbranschen växer så det knakar och letar alltid efter nya medarbetare.